En annan vi tycker om är Johanna Backman. Hon gästade oss förra veckan med anledning att hon ska få ställa ut på vårsalongen på Liljevalchs. Och nu har vi med henne igen efter att du gjorde sån succé både i våra hjärtan och hos tittarna. God morgon Johanna och även pappa Mats. Ja. Hej Johanna! Hej! Hej! Och Johanna, du ville ju vara med här. Varför då? Det var så kul att vara med på tvn. Ja, och vi tyckte det var jättekul att ha med dig också. Och fina tavlor målade du. Ja. Hur har veckan varit för dig? Ja, det är bra. Har du målat något? Ja, det har jag. Ja. Du hade ju någon sorts överraskning till oss. Vad var det då? Jag har ju målat av el. Har du? Kan vi, får man se eller får man inte se? Jo. Där. Men vad fint! Ja, bra. Vad häftigt! Ja. Vad duktig du är, Johanna. Och Ja, vad, tack. Det är bra. och vad snällt att du gjorde det. Men ska vi få dem i julklapp eller nej, kanske inte. Jag vet inte. Nej. Det är värt dyra pengar. Du kan sälja de här, Ja, Johanna. jag vet. Men Mats, jag vill höra med dig också för att gensvaret hos oss har varit enormt efter att ni gästade oss förra veckan. Och det är så många som applåderar åt Johannas konst. Hur har ni haft det sedan dess? Vad har ni fått höra? Ja, nej, men det är fortsatt på alla möjliga plan. Sociala medier, sms, telefonsamtal för släkt och vänner. En del tidningar som hör av sig. En del som hör av sig vill köpa tavlor och så. Så att, ja. Ja, vad härligt. Är du stolt, Johanna? Ja. Ja, jag förstår det. Tack Ja, så mycket. Ja, det här var en fantastisk överraskning. Stort tack för att du gjorde det här och vi återigen fick prata med er. Hej då. Hej, hej! Hej då! Vad fint! Ja, alltså, härligt. på en vecka. Eller hon gör ju bara det där på några timmar. Hon är Otroligt. för skön alltså.